Jag träffar upp dig i tjänst. Välkommen 3340.
30-60 till 30-90. 30-90 lyssnar. Kommer ett pågående efterföljande med en silvrig sedan västerut Panhandle Road. En person i bilen. Ja, det har uppfattat. 33-60. 33-71. Anslut dig på det tillsammans med 33-90. Kom. Ja, känns dock lämna stationen. Har du uppfattat 33-10? Kom. 33-90. Ja, hur går det? Behöver jag ha in en fjärde patrull eller kom? Negativt i nuläget. Vi åker just nu genom bostadsområdet. Det är ungefär 70 km i timmen. Big Horn Drive är vi just nu på. Ja, det är uppfattat. 33-10 kom. Ja, kom. Ja, det är som sagt ett efterföljande 70 km i timmen inne i bostadsområdena. Du kanske kan försöka genskjuta någonstans, kom. Det är uppfattat. Till 33-90 lyssnar. Vem är det som är första enhet? Ja, det var 33-60, men vi lyckades genskjuta och har nu stopp på bilen så du kan återgå i servicekom. Tack. Är kvinnan skadad efter kollisionen? Nej, hon verkade må bra än så länge. Kan kolla upp med henne om hon har några speciella skador som hon känner. Jajamän, det var bara extra ljuset som gick sönder på min bil i den lilla touchen. Jag gled på gruset här. Bilen var tom. Ingen olag vet jag. Nej, hon hade bara några skrapsår här och där. Vindrutan spräcktes inte va? Nej. Nej, det var bara extra ljuset som gick sönder på min bil så att det blev inga skråmer på den en gång. Nej. Men det var väl skönt vi fick stopp på henne, för det kunde ju kommit ut en unge var som helst springandes på de här gatorna i den här tidpunkten på dagen. Precis. Ja, det är ju en hel del ungdomar här i området, det är det. Någon av er kanske bara ska göra ett utandningstest på mig så har vi det till protokollet sen. Är det uppfattat? Pip! Ja, 33-90, jag kom.
Då har jag fått in ett larm om en pågående skottlossning. Ja, det är uppfattat. Jag och 3371 följer med dig på det. 3360, du kan ju följa efter när du har kört kvinnan till station. Då får du en prio 2 på den. 3340 kom. 3340 lyssnar. Ja, vi har då fått in om ett larm på en skottlossning. 3340 kom. Oklart var i nuläget, men vi kan dra ett... 3340. Ja, vi kan avbryta det larmet än så länge. Vi har inte påträffat några personer. Det kan vara en falsk inringare, men vi ska söka av då området här omkring. Vi återkommer om vi hittar något allvarligt för dig. Kom. Kom. 3390 lyssnar. Här är en påträffad kvinna som verkar vara beskjuten. Forskningen precis där vid den här. Ja, uppfattat. Då byter vi om mellan 3360 och 3310. Säkra plats för ambulans. 3371. Du går ner och säkrar av närområdet runt om så att det inte kan komma någon springande så överraska ambulansen. Ja. Detta är då på Beverhead Avenue. Förkänner du om 3390? Ja, det är uppfattat. Kom. 3390 lyssnar. Det är 10. Försöker du smyga dig fram till mig här så ger vi oss på ett gripande. Kom. Ja, det är uppfattat. Ja, då är jag bakom dig. 33. Ja, det är uppfattat. Jag tänker dig, kom. Mannen har släppt vapnet. Ja, 3390 till alla enheter på mannen med vapen här. Mannen är omhändertagen, vapnet är säkert att ni kan släppa på trafik igen, kom. Ja, det är uppfattat. Ja, 3390. Ja, 3390 lyssnar. Fått stopp på bilen, kommer Sacramento Avenue, grön runa. Jag avväntar in dig. Ja, det är uppfattat. Ja, det är samma bil jag stoppar på. Ja, det är uppfattat. Han sticker igen. Nej, han dör buggat bara. Ge mig en sekund. All over! This is the police! Han har stannat. Jag går och snackar med honom. Ja, det är uppfattat. 3310, återgår. Jajamensan. På kännedom så blir det böter på den bron jag stoppar fortkörning. Ja, det är
uppfattat. Ja, du skriver en rapport på det ikväll. Ja, 33.71. Återgår tjänst. Ja, det uppfattat 33.71.